Välkommen, Ethel Forsberg, Tack. som eh, var eh, generaldirektör på Kemikalieinspektionen och eh, tröttnade på det. Mm. Av något, du blev förbannad. Eller? Alltså, det var ett tidsbegränsat förvånande. Ja, det löpte ut efter nio år. Ja. Mm. Men sen var du förbannad i alla fall. Efter ja, jag var ganska frustrerad. Vad? Och är frustrerad över att vi... Att vi accepterar att ha så många farliga kemikalier i vår vardag. Hela tiden. Och särskilt bekymrar jag mig för barnen. Mm. Men Du går ju så långt som att säga att eh, kemikalieindustrin, politikerna och myndigheterna också faktiskt samverkar för att mörklägga hur farligt det faktiskt är. Inte vad men medvetet, man? men omedvetet. Hur, och vad, är det, vad är det du syftar på? då? Man är väldigt försiktig när man ska beskriva riskerna. Jag har ju till exempel när det gäller bröstmjölk, modersmjölk, när vi ammar... så för vi över väldigt mycket farliga kemikalier till spädbarnet. Det är det väldigt tyst omkring. Och Jag känner själv att jag blir väldigt upprörd över att detta tystas ner. Mm. Vi accepterar att det eh, främsta livsmedlet förstås. Varför är det så? Varför tystas det ner? Det finns en oro att skrämma upp. Och det är ju en väldigt, en väldigt god oro, en omsorg. Men eh, jag, vi, jag känner att i, i dagens samhälle så, så kräver vi, och det, vi... Vi tycker det är ganska självklart att det finns en öppenhet och att vi ska få lov att informera oss. Mm. Det är inte okej okay med förmynderi. Mm. Vad är det för farliga grejer vi ska akta oss för? Igen? Hemma mm. i, så ska vi akta oss för en rad olika kemikalier som finns i som har farliga egenskaper, och hormonstörande och som finns i mycket plast. till exempel. Det du har med dig här? Det här bär alltså jag runt på varje dag. nästan. Ja. Eh, vad innebär det för min hälsa? Problemet är att det är, jag kan inte säga att här finns den och den farliga kemikalien, här finns den och den. Därför att det är ett av grundproblemen. Vi får inte reda på det som konsumenter. Jag har inte rätt att få reda på det. Jag har dessutom jobbat som miljöchef ute i näringslivet där jag representerade ett företag som var störst på leksaker inom detaljhandeln. Vi fick inte svar. Vi fick svar när vi frågade från de största tillverkarna. Ja, vi vet kanske vad som finns i, men det tänker inte vi tala om. Men hur, formulerar ändå... du då? Ja. hur formulerar du faran, då, om du inte kan peka på en eh, eh, Faran är den att Det finns en rad olika farliga kemikalier. Jag gick själv igenom eh, tv, video och elektronik. 75 särskilt farliga kemikalier hittade jag, där. många med hormonstörande effekter. Mm. Eh, och, eh, vi exponeras för dem hela tiden. Och barnen exponeras eh, i större utsträckning och är mer känsliga. Och de effekter som detta kan ge är ofta långtidseffekter. Det är kopplat till eh, förändringar i hormonsystemen, kopplat till välbefinnande förbränning, eh, alltså fetma... Eh, diabetes, eh, depressioner, eh, inlärning... Ja, en rad sådana. Det kom en eh, rapport från Världshälsoorganisationen i förra veckan som talade om antalet ökade fall av cancer mm. i världen. som var mm. ganska dramatiskt. Mm. Ska, skulle du vilja koppla det till kemikalieanvändningen? Eh, det är väldigt svårt att göra en exakt sån bevisföring. Men, eh, Ja, många av de här kemikalierna är också cancerframkallande. Mm. Och, ja. Men det här är ju oerhört obehaglig information. Ja. Mm. Frågan är då Hur ska vi hantera det? Ja. För Det här är ju vår vardag idag. Alldeles rätt. Det är jätteviktigt att ge verktyg. Och Det jag i min bok försöker beskriva det är just tips på hur du kan skydda dig själv och dina barn. Och När det gäller leksaker, så släng alla gamla leksaker. Inom EU så har man skärpt kraven de senaste åren. Mm. och Därför så är nya plastleksaker bättre än gamla. Köp aldrig en leksak som inte är CE-märkt. Det innebär att den har, följer EUs regler det, stor del, Nästan all leksaksproduktion sker i Sydostasien idag. och Det kan komma in leksaker mm. på andra vägar. Så och det här Ska jag packa barnens liksom, massäck till alltså, man tar de här två. Det här är en förpackning som du har köpt ett livsmedel i. Mm. Det här är en förpackning i plast som är framtagen för att förvara mat. som tål ja. uppvärmning. Det finns en symbol här som gör att den här är sannolikt mycket bättre. Mm. Men Jag tycker att man ska alltid vara försiktig när man värmer upp mat. i plast. Mm. Detta och väldigt mycket mer finns att läsa i din bok eh, som heter... Maktplast gift och våra barn. Tack så hemskt mycket Tack. för att du kom hit. Tack.